1 2 Kör! Invändigt ett Papaya Roadrunner i täten följt av 2 VS Like Hunter. Följer invändigt 3 Captain My Captain på utsidan 4 Action Launcher. Följd av 6 Tensing, 5 Gloss Photo. De följer på rad ur den första svängen. Strax på väg upp för att passera 500 meter med ett Papaya Road Runner där framme i täten. Kommer till halvvarvet. Kilometertiden är 1.18,2. I rygg på ledaren 2 VS Like Hunter. Som tredje 3 Captain, My Captain. Längre ner 6 Tensing som följer som fjärde. Där bakom även 4 Action Launcher och nummer 5 Gloss Photo. Allt jämnt på rad till 1000 meters passering. Ett Papaya Roadrunner varvar på en 17,0. Har öppnat upp 3 längder till nummer 2 VS Like Hunter. 3 Captain, My Captain ut i andra spår. Följer där bakom av nummer 6 Tensing. Ut på den sista bort till långsidan i klar ledning. 1 Papaya Roadrunner galopp för 3 Captain, My Captain. 1 Papaya Roadrunner följde bakom av 2 VS Like Hunter. 4 Action Launcher på väg fram i andra spår. Med som fjärde följer 6 Tensing. Tillbaka efter galopp 3 Captain, My Captain. Samtidigt som vi har ny ledare när 4 Action Launcher enkelt tagit hand om täten då här inne den sista svängen. Följde där bakom av 6 Tensing. Nummer 4 Action Launcher, 6 Tensing följer det bakom som andra. Men i klar ledning kommer 4 Action Launcher. 4 Action Launcher, 6 Tensing ut i andra spår för att prova utmana, men det är 4 Action Launcher som leder. 6 Tensing har vi det bakom. Kommer något närmare också den sista biten in mot mål med nummer 4 Action Launcher.